Klockan är 14:20 den första fredagen i månaden. Det betyder att vi är knappt 10 minuter bort ifrån den amerikanska jobbsiffran som jag och min kollega Jesper Norberg ska invänta, snacka upp och ta emot tillsammans med Elisabeth Koppelman, SCB och Sebastian Hallenius, Länsförsäkringar. Är det här den viktigaste jobbsiffran i mannaminne? Jag tyckte nästan att förra månadens var viktigare, för att dels så var det ju en rejäl skräll och dels har vi ju fått en bekräftelse från Feds Powell att de ändå närmar sig en räntesänkning. Förra månaden vände trenden alltså. Ja, det var ju dels var ju siffran svagare, men framför allt de här stora nedrevideringarna som ju visar att sysselsättningen mer eller mindre har stagnerat de senaste 3 månaderna. Sebastian, hur ser förväntansbilden ut inför beskedet nu om 8-9 minuter? Nej, men det är väl lite spretigt. Det här är ju en volatil siffra. Och desto mer om vi tar från historiken från förra månaden eller förra siffran när det revideras ner mycket, så tror jag att vi inte kommer få vad analytikerna förväntar sig. Det ligger någonstans mellan 35 000 till 110 000 då. Och snittet ligger på 73. Så vi får se här vad det kommer in. Så 73 är i linje med förra månadens siffra, va? Eller minns jag fel? Ja, det är den anchoring man har. Som kan visa, också ur ett historiskt perspektiv har vi en graf som visar hur de här siffrorna sett ut. Den röda stolpen ska jag säga, 75 000 ungefär. 2 svaga månader innan förra månaden, om ni fäster blicken till höger på den här bilden, någonstans runt 30-35 ligger snittet. Inte så kul. 35 300 snittet, ja. Och nej, och det är svagt. Så ska man ju väga in det här att förmodligen så växer ju utbudet också långsammare på grund av då stopp för immigration, deportationer. Vi vet inte exakt hur det här kommer att påverka utbudet, men det talas ju nu om någon ny break-even, kanske 80-100 000. Feds Kashgari sa häromdagen att det är 75 000. Så att får vi en siffra på 75 000, då skulle det då enligt det sättet att se vara ungefär det som krävs för en arbetsmarknad i balans. Och den gamla tumregeln var att vi vill ha 200 000 nya jobb varje månad för att det ska vara jämvikt på arbetsmarknaden, ungefär, eller vad? Ja, alltså det var väl, jag har sett någon beräkna att det var 160 000 i början på förra året eller något sånt där. Men det är klart att det var ju, ett tag så växte ju arbetskraften väldigt snabbt och det var ju då som man kunde ha sysselsättningsökningar på 250 000 per månad och ingenting hände med arbetslösheten. Arbetslösheten förväntas stiga till 4,3% från 4,2%. Låter inte så mycket, men trenden är väl ganska tydlig ändå. Ja, men trenden är att det går lite, men det är inte farligt än. Det är inte så att arbetslösheten är hög. Utan vad vi ser, Fed kommunicerar och gör är att man snarare kanske då går mot en mer normalisering av räntorna. Snarare än att man måste vara särskilt stimulativ för att man tycker att arbetslösheten inte tickar upp för mycket. Och det är väl den tydliga vändning vi såg nu. Att nu från egentligen förra siffrorna när vi reducerades ner hårt så är det mer fokus på arbetsmarknad än inflationen som man tror ska vara övergående på riktigt den här gången. Fed kan sluta bry sig om sitt ena mandat som är inflationen och fokusera på det andra som är arbetsmarknaden. 2 kompasser. Ända fram tills det kommer nya inflationssiffror. Ja. Nej, men, vi har väl fått en del statistik som tyder på det här att det kanske är en övergående priseffekt. Ungefär som när du höjer momsen. Och i så fall så kan centralbanken se bortom det. På arbetsmarknaden är det ju så att du har någon sorts balans däremellan. Men det krävs ju inte mycket. Alltså företagen vill inte anställa egentligen. Men de vill inte göra sig av med personal heller, för de vet inte hur. De har ju den här överhettningen bakom sig när det var jättesvårt att få tag i personal. De vet att det stramas åt. Så de gör egentligen ingenting. Men då krävs det ju inte mycket för att om man plötsligt börjar säga upp, ja, men då kommer arbetslösheten att stiga ganska snabbt i och med att man har så lite intresse att anställa just nu. Jag skulle också bara säga att inflationen den här gången i vad som kommer in, för mycket då från de här tarifferna på tullarna och vidare, har ju också en tendens att kunna vara inbromsande på konjunkturen längre fram också. Till skillnad från inflationen när det inte var övergående transitory. Och det finns ju också med att visst vi kan se ett upptick här, men det här är inflationssiffror som kommer in som faktiskt kommer göra att konjunkturen kanske bromsar in lite snabbare. Så det finns också med i Fed. Så det ska man också ta med sig. Och det är lite det marknaden har gått på, att de kan bortse från inflationen lite extra den här gången. Ja, det är självköpkraft och det är klart att det är en skillnad. Ja. Jämfört med förra gången efter pandemin när man skickade ut de här checkarna till hushållen, de hade massvis med pengar att röra sig med. Och då hade vi den här perfekta inflationsstormen, både utbudsbegränsningar och väldigt stark efterfrågan. Nu är det bara utbudet som är problemet. Min invändning skulle säga att vi sa ju transitory även då och fick fel på något sätt.
Ja, det fick vi. Även om vi ska säga att i slutändan så började ju ändå inflationen att vända neråt. Men visst. Får jag bara komma in med en liten kort parentes? ADP-siffrorna som kom igår, det vill säga den amerikanska privata sektorn, kom in på 54 000. Det var klart lägre än förväntat, får man väl ändå säga. Svag siffra historiskt också. Hur relevanta är de på en sån här siffra som vi får idag? När man väger samman alla för liksom olika indikatorer inför en sån här siffra så är det väl en pusselbit. Sen brukar den månatliga korrelationen mellan ADP och payrolls inte vara så där väldigt stark. Så att, det är ingen bra indikator, men ändå. Men det visar väl lite det vi sett tidigare utav vad som kommit in då, till historiken. Vi pratade ju faktiskt, det här är ju en spännande vecka för alla som gillar arbetsmarknaden. Du får Challenger-siffror, du får JOLTS, du får ADP på onsdag med förrätta med kollega veckosiffror på torsdagen. Katrin Danin var här i studion tidigare i veckan och pratade lite grann om vikten av att väga ihop och kanske inte välja bland all den här datan. Det tråkiga svaret är att jag hade tittat på bredden just nu för att det är lite spretigt. Det är stora revideringar, det såg vi i senaste siffran. Och bäst bild får man då av att titta på bredden för att försöka liksom fatta vad som egentligen händer. Så att tyvärr sitter ju djävulen i detaljerna som det så alltid gör. Djävulen i detaljerna. Vi pratar om spretiga estimat inför den här siffran. Vi får spretiga signaler från alla olika. Vi fick JOLTS-data tidigare i veckan som visade på en mjukare arbetsmarknad till exempel. Någon reflektion på detta? Nej, men det som är så intressant för siffran som kommer här, det är ju att den förra siffran var så konstig, får vi säga. Där revideringarna baserat på säsongseffekter och vad som rapporterades in var helt off på vad som hade rapporterats in tidigare. Och Trump gjorde någonting åt saken på ett sätt. Och det kan man ju ifrågasätta. Men därför så blir den här siffran, kommer man korrigera? Är det säsongseffekterna som kommer tillbaks? Är det de här inrapporterade sena delarna? Om de kommer in vidare och är sena den här gången så bör det betyda att man även reviderar nästa siffra. I kombination med de här säsongseffekterna. Så revideringarna tycker jag nästan är mest intressant. Absolut. Jag menar, majsiffran kommer inte ändras, men junisiffran kan ju ändra bilden. Och vi får se vad som händer med julistatistiken. Och sen lider de ju av samma sak som man gör överallt. Företagen svarar inte på de här undersökningarna längre i samma utsträckning. Hushållen väl inte heller. Och då får vi väldigt skakiga siffror. Och ska man hitta någon parallell så är det väl lite det som skedde då inför finanskrisen. I de här gigantiskt stora nedrevideringarna som kom som ledde fram till. Nu tar jag i, jag vet. Det är långt ifrån, det finns inga arbetsmarknadsdata som riktigt pekar på det här. Men det finns det där lilla, what if? Jag måste tyvärr revidera mig själv. ADP kom ju visst för ett dygn sedan, inte i onsdag som jag tror att jag gjorde. Jag beklagar. Hur viktigt blir liksom revideringar i den här siffran när vi tittar framåt? Är det nya svarta som vi ska kolla på bakåtblicken? Lite tycker jag, därför att det hade ju så stor påverkan förra gången. Så skulle det plötsligt ändras bilden av juni och den inte alls var så svag så kommer ju det att påverka bilden. Jag tror att ribban för att Fed ska backa iväg från de här signalerna från Powell i Jackson Hole, den ribban tror jag är väldigt hög. Men däremot kan det ju påverka bilden av hur mycket räntesänkningar vi får därefter. Men jag kan säga idag kan det bli så att vi kan få 50 punkter på ett möte i år. Ja. Givet vad som kommer in om en minut. Om arbetslösheten stiger kraftigt så är väl det liksom en av de där faktorerna som skulle kunna få det, precis som förra året. Apropå hur marknaden kommer att reagera pratade vi lite grann om tidigare. Igår var det tillsammans med Maria Landeborn på Danske Bank och det lät så här. Mycket handlar också om att man börjar prisa in så mycket räntesänkningar från Fed. Man räknar med att man ska sänka räntan 5 gånger till slutet på 2026 och ett par gånger redan i höst. Och skulle vi nu se att vi får en stark jobbrapport då, att man reviderar upp sommarmånaderna och siffran för augusti visar sig vara mycket bättre än vad man trodde. Vad händer då med de förväntningarna och räntorna? Svårt det där. Känslan är, apropå senaste siffrorna som var så dramatiska, det var inte länge marknaden reagerade. Sen tillbaka till business igen. Jag tycker ändå det var en tydlig skillnad i förväntningarna på. Det var då man började prisa in igen att Fed kommer att tvingas sänka i september. Och sen när bekräftelsen kom från Powell, då hade marknaden egentligen... Man såg ju på Fed Watch hur snabbt det gick med... Så den låg ju kvar egentligen, den förväntan. Men det är mer aktiekurser som man tolkar det här som något positivt. Ja. Att man inte ser svagheten i ekonomin utan det är bara att man ser att amerikanska centralbanken ska snarare normalisera räntan och lågt värderade, eller framförallt tillräckligt. Nu kom den. Oj, nu sitter vi helt tyst där. Vad har vi för siffror? 22 000. Oj. Och revideringen ligger samma, va?
Så lägre. Okej, då är en räntesänkning är väl 100%. Ja, kan det inte finnas någon tvivlare kvar? Och revideringen kommer inte in. Revidering tidigare månader. Ni tittar mina siffror här. Men det är intressant. Det här låter ju som 50 punkters sänkning blir det nya diskussionspunkten. Vad är arbetslösheten undrar jag, för den är ju väldigt... 4,3. Okej, så den är som... Men vänta, ser jag rätt här nu? Det har kommit 2 siffror på sysselsättning. Nej, juli. 79 000, så den är i princip samma då. Från 73 000. Ja, och det var nej, nu ska vi se här. Det var minus 13 på juni. Juli var 79, så ungefär samma, och 22. Ja. Så det är ju svagt, och nu har vi då ett 3 månaders snitt här på 29, så det fortsätter ju ner. Trenden är tydlig. Okej, som jag upprepar så revideringen för juli är inte speciellt stor. Man reviderar upp marginellt, va? Har jag rätt? 79 000 från 73. Juni är anmärkningsvärt. Och det är juni som är den minus 13 000 istället för 14 000 plus. Det är ju någonting med nollvärdet som är psykologiskt tilltalande i den här mycket. Det här var svagare än dåliga siffra. Ja, det måste man väl... Väldigt svag siffra. Notera tillverkande industri, manufacturing payrolls som kommer in på negativ 12 000 där prognosen låg på minus 5 000. Det känns som att vad man än tittar så ser det lite mjukare ut, även om... Jag skulle säga, om man tittar på den här alltså icke-cykliska, man tittar på utbildning och sjukvård, hälsovård, så är det fortsatt ganska stora ökningar där, vad jag kan se. Inte hela, men det är fortfarande en så att den konjunkturkänsliga delen av ekonomin, där skapas det inte så mycket. Men Sebastian gräver vidare i statistiken. Elisabeth, vi har fått en sparkad chef för BLS, Bureau of Labor Statistics. Spelar det någon roll än? Har den nya chefen börjat och hunnit vrida i spakarna? Nej, han är ju bara nominerad. Han ska godkännas i senaten först. Därmed kan man väl säga att de som sitter under honom är väl lite nervösa också, om man har sett Trumps det mönster vi har sett. Men det är ju svårt att se att man liksom på snabbt ska kunna... Det här finns ju liksom en metodik för det här, och det är svårt att se att man ska kunna ändra på den väldigt snabbt, utan det är väl mer långsiktigt om man kan hitta bättre sätt att få in den här statistiken och öka svarsfrekvensen och så vidare. Men att fuska med de här är väldigt svårt att se ändå. Men det är klart att förtroendet riskerar att försämras. Man kan notera att president Trump fick frågor, tror jag var igår, kring arbetsmarknadsdatan, och han satt med ett antal techjättar och fick frågorna, så det var lite taget sådär, men han sa ju att han kunde inte bekräfta att dagens siffror skulle vara trovärdiga. Däremot så sa han att the real numbers will come out in a year from now. Så ska jag säga att han har ju lite rätt i det på ett vis, därför att man reviderar ju alltid de här siffrorna. Och då kommer de reviderade siffrorna, de kommer i januari nästa år. Då får vi reviderade siffror fram till i mars i år. Ja. Och sen får man vänta ännu längre. Vi får ju någon slags revidering på tisdag nästa vecka också. Vad är det? Ja, men det är precis den här revideringen. Att de försöker ställa de här payroll-statistiken som är rätt skakig i relation till annan data som är mera komplett, och då skickar man ut en preliminär bedömning hur stor den revidering kommer bli, och sen så får man de slutliga siffrorna i januari nästa år. Men det gäller ju bara perioden 12 månader fram till i mars. Så att det är ganska bakåtblickande, men det är mycket som tyder på att vi kommer att få se en nedrevidering av payrolls. Möjligtvis skulle Trump då säga att där ser ni att sysselsättningen var inte alls så stark i slutet av Bidens mandatperiod som statistikmyndigheten visade. Vad ser du i dina skärmar? Nej, men dollarn försvagas något, och det är väl framförallt amerikanska räntor som kommer ner lite ytterligare. Amerikanska börsen tar inte så mycket på det här. Man kan ju tänka sig att, så lite som förra gången då, att när räntorna kom ner så var det framförallt amerikanska småbolag som gick starkt. Vi får se att det fortsätter så. Det är upp 0,5% här sedan siffran kom. Så det är väl egentligen den balansen i inbromsningen som kommer i arbetsmarknaden, räntor som ska sänkas, och sen så då att man tror ändå på att bolagen kommer kunna ha fortsatt då stiga, försäljningen kommer öka och vinsterna kommer ändå kunna fortsätta öka nästa år då, givet att vi ser att arbetsmarknaden inte är
på en farlig nivå på något sorts sätt. Och tittar man på USA-terminerna så pekar ju det uppåt i ska jag säga, bekräftad tro om en räntesänkning. Ja. Om ni tittar på Kalsi, alltså en av de här odds-sajterna som får så mycket uppmärksamhet nu för tiden, så ser vi ett tydligt lyft. Det är fortfarande en liten sannolikhet, men lyftet för en 50-punkters sänkning i september, alltså mer än de väntade 25 punkterna, har blivit större när vi har suttit här. Kanske inte så konstigt. Jag vet inte om det är ett realistiskt scenario än. Hände förra hösten. Det är väl just att inflationsbilderna kommer in. Och sen tycker jag ju arbetslösheten också, för det var ju den som steg så kraftigt förra året, och då hade vi haft en period när arbetslösheten hade trendat uppåt, men sysselsättningen höll emot. Riktigt den motsättningen i statistiken finns det kanske inte nu ändå. Men det som är prisat är väl 2 stycken sänkningar. Okej, men inte i klump, utan en i september och en innan året är slut. Är det en rimlig historia? 2,5 ungefär, va? Så att, nu blir det. Ja. Så att, och det är 3 möten. Så att, vi får se. Guldpriset på rekorden var 3,578,98 dollar per uns. Kanske inga konstigheter i en sån här miljö. Om räntan ska ner och allting ska blåsas vara lite högre. Och FedWatch går från 97,4 till 99% nu på en räntesänkning 25 punkter i 17 september. Va? Ja. Men du tror att det till och med kan bli mer än så? Eller inte du? Nej, vi får se. Jag noterar U6, ett av många arbetslöshetsindex. Jag tycker ju amerikanska siffran på 4 någonting känns väldigt lågt. U6 är ett annat sätt att mäta, att inkludera fler. Jag antar att det är olika typer av arbetslösa och studenter med här. Men det måttet stiger till 8,1% i arbetslöshet, det högsta sedan oktober 2021. Det är intressant. Intressant och beklagligt förstås för amerikanska arbetsmarknaden, även om marknaden tycker om det här. 10-åriga statsräntor ska ner på det här, va? Eller? Upp. Ja, kommer ner och det stärks ganska mycket på terminerna. Absolut. Privata sektorn upp 38 000, väntat 75 000, så inte så långt från ADP ändå, får man väl säga. Nej. Eller? Så att den bekräftar väl den trenden kanske. Ja, intressanta tider, Gabriel. Intressanta tider. Intressant om det här blir positivt för börsen eller om börsen redan är så pass het och redan har räknat med ett stimulerande Fed. Det kanske inte skapar mer uppsida. Jag är inte så säker på att det här blir nytt börsbränsle. Svårt att veta. Så. Jag kan väl ändå säga att narrativet härifrån kan bli att Fed ska normalisera räntan. Och då kan det gå ganska fort, skulle jag säga, ner till 3%. Och det är inte inprisat idag. Vi ska ner till 3% i slutet av 2026 kanske, eller liknande. Ja, det kan gå fortare. Och det är lite positivt börsbränsle, skulle jag säga. Givet att vi inte ser att det är en eskalering av arbetsmarknadsstatistiken. Då. Och det tycker jag inte vi ser i dagens siffror. Nej, och så vill vi gärna ha lite fortsatt någorlunda snälla inflationssiffror också. Just så att inte de plötsligt börjar signalera att Fed är tillbaka i det här med någon sorts policy-dilemma. Nej. Vilket vi fick tidigare i somras när det kom inflationssiffror som var högre än väntat, va? Var det inte så? Ja, som är FedWatch också. Inputpriserna var ju ändå högre som kommer här och det borde översättas till det hela. Men jag kan ändå se att de kan köpa sig lite med narrativet då att den här typen av inflation ändå är lite inbromsande på ekonomin. Också. Ja, löneinflationen behöver man kanske inte bekymra sig så mycket för. Med facit på hand, finns det fog att förstå den amerikanska administrationens kritik mot Fed? Att man inte har sänkt tidigare? Nu på facit, det är lätt att säga nu när vi ser sysselsättning. Givet hur arbetsmarknadsstatistiken kom in början av förra halvåret så tycker jag nog inte det. Alltså jag skulle säga det återstår ju att se. Om det är så att vi plötsligt skulle börja se ett läge där arbetslösheten snabbt stiger, vilket vi inte ser än, då är det klart att då kommer Fed att få mycket kritik för att man väntade så. Men det kanske var då att man skulle vara sen i datan än datan som kom in. Så att man agerar på den datan. Och jag tycker det finns ju ett case för att säga att man ska sänka det. Så att jag tycker det var rimligt att Powell öppnade för det i september. Apropå historiska tillbakablickar, juni som nu blev en negativ jobbskaparmånad i USA är den första negativ jobprint sedan 2020. Så det var ett tag sedan vi hade minussiffror i den här dataskörden, vilket är intressant. Vi har fått... och någonstans måste det där då, frågetecknet dyka upp då även för aktiemarknaden i att när saker sätts i rörelse så brukar ju också ekonomin springa lite för mycket åt det hållet.
Och det har man ju inte alls prisat in nu så att säga. Det här är ju BCAs devis, analysfirman som har respekterat men som har haft fel och ropat varg länge. Ja, de var väldigt bästa. Men en tes, om jag inte missminner mig, är att när arbetsmarknaden väl vänder neråt, då fortsätter den här riktningen. Det här är inget trendskifte som bryts snabbt, utan negativ arbetsmarknad brukar hålla i sig. Det är ju ett mönster som man har sett historiskt väldigt tydligt. Att man går in i en ond cirkel. Delvis är det väl för att amerikaner har ganska otillräckliga trygghetssystem. Så när arbetslösheten stiger då får man snabbt mindre pengar att röra sig med. Och då slår det mot efterfrågan. Och sen går det inte riktigt att hindra det där. Det är ju därför sen det kommer de här checkarna ett steg efteråt när det har gått för långt. Men då brukar det vara för sent. Det var ju den här Sams lag som vi alla pratat om förra året när arbetslösheten stiger. Därför det verkligen har visat sig så. Att, nu var ju det ett undantag förra året faktiskt. Vi har snackat i 20 minuter, nu är det dags att runda av snart. Jag undrar, alla de här statliga uppsägningarna i sviten av Doge, är det en faktor redan nu i statistiken eller måste vi vänta längre på det? Jag tror att vi måste vänta lite längre. Därför att det har ju varit oväntat motståndskraftigt, måste man väl ändå säga, att vi inte har sett mer på det här. Men det är väl delvis också att staten det har det gått ner, men så har det stigit i andra delar av den offentliga sektorn. Så verkar det vara, förlåt att jag avbryter det, men government verkar vara en minuspost på 16 000 jobb. Det är väl ändå ingen jättepost i den här kontexten. Construction är -7, men hälsovårdssektorn är kraftigt upp, 46 000. Och som vanligt verkar det vara leisure hospitality som driver uppgången upp 28 000. Det är konstigt, trodde inte jag, med tanke på allt man hör från Las Vegas och så vidare. Det ska vara sessionjusterat dessutom. Så. Ja, men alltså jag tror att så här att vi har ju väldigt många som skrev på de här avtalen om frivilliga uppsägningar med Doge. Och den perioden börjar löpa ut i september. Så vi borde börja se de här i oktoberrapporten och framåt. Och det har ju talats om att det kan röra sig uppåt 150 000 personer. Så vet vi inte hur många av dem som har hittat nya jobb. Då vill jag hävda att nästa jobbrapport blir den mest intressanta någonsin. För då har vi dessutom en ny chef på plats. Fast det kan vara först i oktobersiffrorna vi ser det här. Och då blir kanske lite men då blir nästa jobbrapport den intressantaste någonsin och den efter det blir ännu mer. Och ADP kan ge ännu mindre signifikans för någon form. Det är intressant. Vad står en amerikansk 10-åring i nu? Under 4,1 ser det ut som, vilket är det lägsta? Ja, exakt. Helt riktigt. Den går ner, Ska vi oroa oss för det i alla fall? Jag var positionerade för det där ett tag då för att amerikanska långräntor ska gå ner. Vågar jag säga nu. Och det har väl ändå varit väldigt bra i att även när börsen går upp så kan då långa räntor gå ner. Det ser ut som börserna dras tillbaka lite nu. Ja, men det kanske är just det här då att det kanske är då. Dow Jones står på minus nu om jag ser rätt. Ja, jag har S&P plus fortfarande. Ja, men inte, den har backat lite från när vi började prata. Ja. I grund och botten är det här väldigt dåliga nyheter för en väldigt resilient ekonomi ändå. Det kan man väl inte komma ifrån att det är en tråkig trend. Ja, samtidigt ska man säga att det hade kanske inte varit bra om vi hade haft ett jättetryck i ekonomin heller, i och med att vi nu går igenom den här perioden med uppåttryck på priserna från tullar. Så att hur arg Trump än är på Powell och Fed så hade det kanske inte gynnat honom om man hade haft en superfart i ekonomin, för då hade det ökat risken faktiskt att den här inflationskocken dröjer sig kvar längre. Ja, en dollar kostar 9,38. Stockholmsbörsen är i alla fall upp en dryg procent. Inte allt för dystert. Och vi har haft ett väldigt givande samtal här. Verkligen. Stort tack Elisabeth Koppelman, Sebastian Helenius. Vill ni säga några avslutande ord? Någonting vi har missat som ni tycker är värt att ta med sig framåt? Nej, men vi är tillbaka till en tid där den här statistiken är extremt viktig och man kommer in och säger trendsättarna för börsen. Det har det inte varit riktigt, kan jag känna, från förra siffran. Och det kommer bli ännu mer intressantare under hösten att förfölja. Ja, och jag skulle säga just det där som du lyfter, att nu ser vi negativa sysselsättningstal. Det reser ju ändå risker för konjunkturen, och just det där att vi vet att det är väldigt svårt att svänga runt. Och det är klart att en recession, det är det sista som USA behöver just nu. 22 000 nya jobb och en minussiffra efter ett reviderat juni. Det får bli de avslutande reflektionerna här. Jesper Norberg och jag tackar för oss och önskar er en trevlig helg.
Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.